Hej, hör ni mig? Ja. Va? Nej, jag har inte tid att dricka någonting. Där har vi den. Okej, hörni, det blev tyvärr ingen saga i tre delar. Det blev bara en liten pyttekort essä. Ett ord som betyder försök. Det är ingen summer. Jag har inte börjat min forskning än. Det här är liksom början. Det händer nu. Jag kommer inte prata så mycket om det offentliga rummet. Jag kommer försöka forska kring den offentliga tiden. Det är det enda jag kan säga liksom nu. Inget varar för evigt, inte heller den permanenta konsten. Hur kunde ens det ordet, permanens, förknippas med konst? Och inte bara förknippas utan bli ett värde, något eftersträvansvärt. Kanske handlar det om en längtan om att någonting ska få överleva oss. Det minimala tidrum som är ett människoliv. Ars långa vita brevis står det på Konstnärshuset i Stockholm. Konsten är lång, livet kort. Något ska väl i alla fall få klara sig in i framtiden och vittna om förflutna nutider som en glimt av meningsfullhet i ett annars obegripligt mörker. I själva verket har det ju aldrig funnits några permanenta verk. Ordet kan inte förstås bokstavligt. Vi talar alltså om en relativ permanens, vilket är ungefär som alternativa fakta. En språklig groda, ett tankefel. Att jämföra med ett besök hos frissan för att permanenta håret. Om något ska bestå krävs i regel kontinuerligt underhåll, energikrävande handlingar och åtgärder för att uppnå illusionen om att inget har hänt. Att allt förblir, att tiden står och alltid har stått stilla. Den tyske sociologen Hartmut Rosa har myntat begreppet dynamiskt stillastående för att karakterisera vår samtid. Han liknar läget vid att försöka gå upp för en rulltrappa som går ner. Vi går och går för att inte följa med ner utan bara lyckas stå kvar på stället. Att upprätthålla något som liknar status quo eller relativ permanens har blivit allt mer resurskrävande. Att inget konstverk är permanent kan betyda två saker. Antingen att det faktiskt åldras, undergår kemiska och fysikaliska förändringar eller får påtagliga skador som repareras och restaureras för att det därmed ska framstå som någorlunda läkt, någorlunda likt sig själv i sitt urtillstånd. Eller kan det handla om att inget synligt förändras, verket står där det står, men att världen omkring förändras och därmed verket, som är beroende av den värld det samspelar med. Verket kan förvandlas från begripligt till obegripligt, intressant till ointressant eller vice versa. Vilket handlar om att förutsättningarna för att förstå det har förändrats i grunden och därmed har ett annat, ett nytt verk uppstått. Här finns en enorm potential. Summa summarum, so far, inget är permanent, allt är temporärt. Alltså, det temporära är det nya permanenta. Om den permanenta offentliga konsten mest förknippas med en staty på ett torg ska vi komma ihåg att också den abstrakta moderna konsten aspirerade på en sorts tidlöshet. Eller på något så paradoxalt som att uttrycka sin egen tid med sikte på att därmed ha föregripit framtiden. Idag är båda formaten stendöda. Och istället har det temporära, projektet, processen, provisoriet blivit norm. Det ger förstås stora konstnärliga friheter att respondera på samhällsutvecklingen och finkalibrera de kritiska frågeställningarna. Samtidigt är det i fas med den nya kapitalismens anda där inget är permanent utan allt underkastat den nyliberala lagen om flexibilitet, kortsiktig vinstmaximering och styrning baserat på ett allt mer frekvent utvärderande av prestation och leverans. I denna flytande modernitet, som den polska sociologen Zygmunt Bauman kallar den, har en ny temporalitet brutit in. Den har med detta allt mer uppdrivna tempo att göra, men framförallt
med en stadigt ökande temperatur, även kallad global uppvärmning. För första gången i mänsklighetens historia måste alla våra tankar om tid och historieskrivning jämkas samman med en geologisk epokalitet. Att människor i modern historisk tid så kraftigt lyckats inverka på förutsättningarna för gynnsamt liv på jorden medför förstås nya villkor även för konstnärlig verksamhet. När denna tid började, när antropocen tog fart, råder det delade meningar om. Men de huvudsakliga alternativen innefattar båda nyckelordet modern. Antingen cirka 1780 med den koleldade ångmaskinens uppfinnande som kickstartade kapitalismen i England. Eller från och med 1945 och andra världskrigets slut som följdes av den till synes ohejdbara modernitet som västvärlden då unnade sig och på vars berg av sopor, döda djur och fortsatta och ökande koldioxidutsläpp vi nu sitter och småpratar. En pratar, ni sitter i alla fall. I detta ljus framstår frågan om konstnärlig permanens som en sorts parentes. Det nya permanenta låter sig kanske inte heller beskrivas vid närmare eftertanke som det temporära som lovar omväxling, förnyelse och olika spännande projekt som ska avlösa varandra. Den obscena temporalitet som antropocen utlovar i en framtid hemsökt av vårt förflutna. Vad som krävs är inte bara kortfristiga projekt, vart och ett sitt eget svar på sin egen fråga. Hur fina och värdefulla dessa än är, utan strategier för koordinerat motstånd. Inte i den gammelradikala bemärkelsen av protest, vägran, kritik och avståndstagande, utan motstånd som i motståndskraft, resiliens. Ordet är lite otympligt på svenska men innehåller ett betydande mått av både intelligens och praktiserad kreativitet. Precis det som konsten är så bra på i sina bästa stunder. Det är också bättre än ordet hållbarhet, sustainability, som ligger farligt nära tanken på att vi ska sträva efter att kunna upprätthålla, sustain, vår skadliga livsstil. Motståndskraften handlar alltså inte om att göra stryktåliga konstverk utan att med konstens hjälp göra vår jord och tillvaro stryktålig. Att helt sluta göra nya verk och istället återanvända gamla är kanske lite väl drastiskt. Men det vore bra om alla inblandade i alla fall tänkte den tanken. Att tala om offentlig konst är egentligen allt för begränsande i det här sammanhanget, då vi måste tänka in samhället och även det privata i det ekologiska systemet i stort. I den biosfär vi delar med andra varelser och allt organiskt liv. Att göra detta innebär att tänka in konsten i den så kallade kritiska zonen av liv över jordklotets yta som den brittiske biokemisten James Lovelock kallar Gaia. Och att gestalta vår prekära belägenhet på denna unika plats utan att själva i onödan bidra till uppvärmningen. Det är kanske vad som hägrar bakom det för mig nya ord som inramar dagens samtal. Temporaritet. Där tidens ökande tempo möter den enda beboeliga jordens raritet. Tack.